Nu i dagarna är det dags för en ny sondraket som ska gå upp från S-range utanför Kiruna. Det är en Mase 12 och det är europeiska rymdorganet ESA som är beställare. Och Christer Fuglesang, du kommer vara på plats inför uppsändningen. Ja, det är riktigt. Jag åker upp imorgon och det ska bli lite spännande. Hoppas inte fryser alls för mycket. Faktum är att starten blev senarelagd en dag på grund av att det var så kallt där ett tag. Vänta med förberedelserna lite. Ja. Kan du berätta lite om Mase 12 och din egen roll i det här projektet? Ja, börja med min egen roll då. Jag är en ansvarig för forskningsdelen inom ESAs, man kallar det för riktlöshetsforskning då. Något som vi i första hand gör på rymdstationen. Men vi använder också andra sätt att få tyngdlöshet. Och ett sånt är då de här sondraketerna i Kiruna. Där man kan få 67 minuter med den som skickar upp i dagarna och en annan större kan man få till 13 minuter. Så på den här raketen Mase 12 så har vi 5 experiment. Eller killar som jobbar för mig, eller rätt sagt 3 killar och en tjej som är där uppe nu och hjälper till att förbereda experimenten som kommer in i raketen ordentligt och sådär. Så det är lite olika faktiskt. Det är 2 som är rena biologiexperiment. Studerar immunförsvaret på olika sätt. Det visar sig att immunförsvaret försämras i rymden. Men riktigt vad som händer för nere på liksom, cellulär nivå med signalmolekyler och sånt där, det har man inte förstått riktigt ännu. Jag hoppas man kunna förstå mer av på det här. Man behöver alltså inte mer än några minuter för att kunna få reda på de sakerna. Det finns ett annat experiment som är någon sorts lite blandning mellan så att säga, fysik och biologi. Vi ska titta på hur blod transporteras i små. Egentligen är det en simulerat blod då, då. Och hur det kan då, transporteras i små tunna tuber i tyngdlöshet. För det hoppas man kunna ge lite insikter också om hur blod normalt så att säga, transporteras i kroppen. Och det är en viktig tillämpning där man kan en dag kunna göra helt enkelt konstigt blod. Blod har vi aldrig tillräckligt så att säga på sjukhus. Sen har vi rena fysikexperiment. Ett som tittar på hur saker kokar i tyngdlöshet. Vi vet ju när de kokar på jorden så blir bubblor och så åker de uppåt och svänger upp i luften. Men i tyngdlöshet så är gasen, så att det spelar ingen roll att den är lättare, den åker inte en speciell riktning. Och det här är också kanske inte så mycket tillämpningar på jorden, men man tittar på bränsle i rymdraketer och sånt där. Mer effektiva bränsletransporter till raketen i rymden. Och sen så, det sista är ett spännande experiment. Vi skickar upp en röntgenapparat faktiskt, som ska titta på legering när den härdar. Och under den processen så ska liksom ta väldigt många foton med röntgenstrålar. Och då kan man nästan se in i metallen och se väldigt noga precis de mikroprocesser som sker när legeringen härdar. Och den liksom kunskapen precis hur det går till, det är väldigt bra att ha när man sedan industriellt försöker skapa bättre legeringar och billigare processer och få fram starkare material. Det har vi faktiskt använt förr och mycket framgångsrikt och fortsätta göra sådana grejer. Så det är väldigt rätt och spännande experiment. Ja, spännande. Hur är forskarna, de som är ansvariga för experimenten, är de på plats där uppe eller tar de emot data hemma vid sina universitet? Eller är det blandat? De är på plats. Och en del av forskarna de har till och med sig speciella blodgivare. Okay. Just som verksamhet med immunförsvaret så måste man, ett experiment de vill ha liksom folk med speciella blodtyper. Man måste utifrån en sån här forskare som har kommit upp i ett gäng och som har gett ord i sista. Ja, men sen är de ju där för att vara med och se till att det blir lätt. Det följer på plats då. På data under själva flygningen kan man se att och andra de kommer att vara väldigt nervösa att de väntar efter landningen att
Ja, men det där brukar ju gå bra, vad heter det, brukar pejla in det där och helikoptern brukar kunna plocka upp det till och med inom en timme efter att det har landat, så att det där brukar ju funka bra. Jag tänkte på, du har ju också gjort en hel del experiment uppe på ISS, och vad skiljer mikrogravitation i sondraket då om man gör det uppe på rymdstationen? Ja, den största skillnaden är ju tiden förstås, längden på mikrogravitation. Det finns ingen begränsning på hur länge vi kan ha liksom tyngdlöshet i rymden. Men man kan få kanske bättre inre störningar under sondraketsflygning. Därför att på rymdstationen så har astronauter framförallt som håller på och gör grejer. Då, olika apparater som snurrar, fläktar, pumpar och sånt där. Så att en sån raket kan faktiskt ge bättre mikrogravitation under de här minuterna då, mycket nog på sen så andra följer är att till exempel man väldigt noga med att ingenting ska riskera astronauterna där, så man har mycket högre säkerhetskrav på experimenten som på rymdstationen. Om vi har en röntgenapparat där till exempel, är de inte är speciellt kraftig röntgen och den är inskyddad där, så har säkerhetsprobarna redan muttrat den igenom. Okej, så ingen röntgen på ISS? Kanske någon, ja, men just nu har vi ingen. Ja. Men det vore ett väldigt bra instrument att ha på rymdstationen också. Mm. Okej. Ja, jättespännande, Christer, att höra inför den här uppsändningen nu. Jag tänkte en kanske mer udda fråga. Nu åker du upp på Estrange, och på hotellet som finns där uppe så vet jag att du har ett rum uppkallat efter dig. Är det vikt för dig när du kommer upp dit? Jag vet inte, kanske. Jag har inte frågat var de har bokat in mig någonstans. Det var kul. Ja, det känns ju som givet att du borde få ditt eget rum på hotellet uppe på Estrange. Ja.